Kan jag få prismärkan? Visst, jag kastar den till dig. Nej, men du, ska du verkligen kasta den? Det är inga problem, jag siktar bra. Ja, men du kan väl ta på dig glasögonen först bara? Glasögon? Jag har bara lite problem med djupseendet. Är du med? Nej, snälla, sätt på dig glasögonen. Eva, jag ska kasta en prismärkare 2 meter. Har du problem att fånga, eller? Kasta den då.